Jag filmar. Jaha. Men vi så är det inte lika kul. Ska jag äta allting nu? Ja. Ja. Fan, lång tid det tog innan jag fattade. Ja, ja, det var en sån. Jag trodde det var ett gelé. Jag låg sig inåt. Vad? Nej, inte. Äter du dem nu? Jag ska bara spotta ut det jag har i munnen. Det blir... Oj. Hallå. Vad äcklig det. Kolla min... Korta. Yeah. Fett.